Tjena, det är Saxman och välkomna tillbaka till Thomas Vassalone. Eller Thomas Washalone. Gray had told the couple he was looking for a lost friend. He'd made something up about being alone on a quest for lost allies. Okay. They had eaten it up. Du, det låter jäkla bra du. Vart ska jag nu du? Ska jag undvika den där kanske då, för då blir jag vit igen och det vill jag inte. Oh shit, vad rasistisk jag var nu, men ja. Jag menar det inte så, förstår ni väl? Ja. Då var han på plats. Då måste de andra på plats med. Och hur ska det gå till då? Om du börjar kanske. Det här kommer inte gå. Ja, det är osmart av mig det där. Ja, men skämtar du? Där, så. Så. Finns det inget här eller? Nej. Det var det helt onödigt. Men vadå, kan du upp dit kanske? Eller kan du? Ja, han kunde. Så se om han kan göra något åt mig. Nej, men båda måste ju upp. Du, kom tillbaks. Ja, det gör ingenting. Han är ju här nu. Oj, shit. Så det är ju lugnt. Okej. Du får nog ner och hjälpa den här snubben lite faktiskt. Ska se om du kan göra det kanske. Så någonting, vi ska se. Kommer du ner med? Han som liknar Thomas så jäkla mycket, så jag stämmer på det. Kan du flytta på lite? Så. Nu har du lite kompisar att hoppa på. Yay. Det är bra. Men det går ju fortfarande inte ju. Vänta. Haha! Vilken smart idé jag fick. Så, haha. Nu börjar jag så hela vägen här. Sådär. Så där. Nu kan han dubbelhoppa, vilket inte hjälper så jäkla mycket för han är suger som han är. Men det... Nej, nu förlorade han sin studs. Men vänta, om du kom... Skalman, kom hit. Du är inte Skalman, men du ser ut som Skalman. Men... Nej! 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 Alltså, nu sitter jag fast här ju. Men, vänta, jag kan ju bara ta självmord på honom. Jag kan bara ta självmord. Där. Okej, nu ska vi se. Nu kan du bara... Nej men du. Vänta, så. Så, nu ska vi se. Så, man får inte vara dum. Checkpoint till alla nu. Gratis checkpoint till alla, yay. Nej men. Okej, och så till dig kanske. Okej, du dubbelhoppar så du är OP. Så, nu. Checkpoint. Okej, hur ska vi lösa det här pojkar? Ja, men det är inte så svårt. Det är bara komma i rätt läge, håller jag på att säga. Nej, men det kan vi göra med superhoppet på vatten här. Jag kallar det skräddarhoppet. Fint va? Ja. Oj, shit. Nu failade jag med en gång kan man säga. Nej. Där. Och där. Och där. Och där. Och där. Och där. Och där. Så, nu är det bara du kvar, tjocke fete gris. Men det gör ingenting. Du är nog bra på att hoppa du med, på vatten i alla fall. Det är han inte så dålig på, så det är dumt. Okej, nu ska vi se. Nu är det bara då. Så någonting, nice. Det var den det. Vad är det här för något? Gröna. 9,4. Okej, ta med dig först då. Along with their spiritual leader Paul, worked their way right. What? Team Jump were proud of their progress. They'd obliterated all challenges in their path. Yeah, they'd heard of individuals getting stuck on staircases or stepping stones. What? This did not happen to Team Jump. What the fuck? Ah, han råkade nu där i gröna. Det skulle du inte ha gjort. Det skulle du inte ha gjort kan jag säga. Så, nu är du grön längre. Så, nu ska vi se. Vilken fin form alla vi tog nu. Nu sitter alla fast på taket, det var ju bra. Men, sånt är livet. Nej men, okej. En måste alltså vara kvar här. Så, du kan stanna här då. Så. Så. Kan resten fortsätta kanske? Där någonting. Så. Kan resten komma med här kanske? Så.
Sådär. Sådär. Ha, ha, ha. I'm so great at this. Men du måste komma där i farten då. Du, så du kan vara kvar där. Ja, men ni behöver bara vara här. Så är man nice. Enkelt det blev. För en gångs skull. Oj, shit, nu failar. Fuckade upp honom. Så. Och du där. Nu är det bara att ta han här. Haha. Yes. Vad är det här nu då? Vad är det här? What the fuck? What the fuck? Det här är skitkonstigt. Men det är ju bara att åka så här. Oh shit. Wow. Oh shit. Gray could tell they were nearing the exit portal. He smiled to himself. Trying to work out the easiest way of dispensing with his allies when the time came. Ja du. Så kan man säga. Okej, nu tar vi Thomas. Nej, det är inte Thomas, men det liknar Thomas. Förlåt då. Om jag är dålig på att ta rätt på ansikten. Hoppa rätt, är du snäll. Ah, så. Sådär. Så, och så är det bara Skalman kvar. Som inte är Skalman, men är väldigt lik Skalman, så jag bryr mig inte. Han kan ju bara hoppa på så här. Han kan ju det. Som är onödigt. Det bara gör så här. Haha. OP. Jo, jag måste under här. Jag måste under. Flytt på dig. Flytt på dig. Jag får nog ta omvägen här, tror jag. Det är inte omvägen. Det är enda vägen som går snarare. Men. Okej, och du måste komma där. Så. Så, nice. Okej. Team Jump saw the others beyond the wall. They were doing well. Paul tried to shout a warning, but they couldn't hear him. Gray counted 5 in Team Jump. He could take them. What? Saknas den? Hur kan det saknas den? Ah, ja. Men jag vill inte ner dit. Det är ingen, men sluta ringa. Vänta, jag måste bara stänga av. Nej du. Nej. Jag vill inte. Okej, nu ska vi se. Nu kan vi fortsätta här. Vart vill jag? Vart vill jag gå med mitt liv? Jag antar att jag vill ha den där lila grejen där, antar jag. Så testa med det. Shit, nej, nu blev jag omvänd igen. Vänta. Kan jag testa det så här kanske? Nej! Vänta. Får jag så här? Så, nu. Nu går vi ner hit. Här var det mysigt. Ännu mer grönt. Ska jag ens vara här? Jag fattar inte det. What? Alltså, vart ska jag? Ska jag upp hit, eller? Va? Ah, jag får nog undvika den där, kanske. Så någonting. Nu ska vi se. Där. Okej. Okay. Där ska jag vara. Det är bra. Jag sitter och spelar in här inne. Okej. Okay. Nu ska vi se. Ibland måste man bara upplysa sånt där, men det... Men vad ska jag också dit, eller? Det kanske är enklast om jag inte gör det, om jag, eller om... Ja, nu... nu hade jag inte riktigt att vala, så det... Okej, hur ska vi... What? Ja, det är bara jag så här, så är jag lite buggad där. Okej, jag är lite buggad, men snarare... Saved from the darkness. The Dark Lord. Hugga. Ska jag hit alltså? Sådär. Okej, okay, där ska jag vara ungefär, tror jag. Där. Okej. Okay. Så. Och där. Nej, nu blev jag också buggad. Men det... Nej, vänta. Jag kan nog bara... Va? Jag måste ha lite sånt där på mig. Så, nu. Nu kan vi fortsätta. Måste göra det här för med alla liksom, så är jobbigt. Där ska en vara. Där ska en vara. Det är bara en kvar, tror jag. Jag har inte räknat helt tokigt. Men sluta smsa mig mitt på blanka dagen. Jag vill inte. Okej, okay, nu är det bara. Sådär. Nu är de här kvar då. Hur ska vi lösa det med de här då? Alltså, och så är det den här. Hatar den här gråa. Det är så dåligt att hoppa. Nej, men nu. Men nu blev ju de här helt fel. Åh, vad jobbigt.
Man måste liksom byta genom alla de här andra för att komma till de här tre här bak, längst bak. Eller vänta, man kan bara trycka på Q. Okej. Det visste inte jag. Okej, där. Nähe. Va? Kan bara trycka det annars. Jag måste nog få en trappa här, förstår du. Okej, nu ska vi se. Okej, nu såg jag någonting. Nu ska vi se. Nu kan ni bara komma upp här. Så gör vi tillbaka den här trappan då, antar jag. Så. Sådär någonting. Okej. Oh shit! Skulle det vara så, eller? Jag får nog göra om det där. Det gråa måste vara med i refrängen, va? Flytt på dig, banan. Vänta. Ah. Där! Så. Det är så svårt att kontrollera Q och E, liksom få byta. Men jag antar att det inte gör någonting. På något sätt. Du måste upp hit. Så, nu ska vi se. Det var inte så svårt det där. Sen måste... Det var inte så svårt det heller. Så är det bara bananmannen kvar. Som inte alls är bananmannen, men är en hybrid. Där är någonting. Nu är jag här igen. Men... Vad gör vi här? Va? Vad gör vi här? Eller, det var... Nej, det var inte här de spanade. Jag tror det var här de andra spanade, men det var inte. Men du behövs här. Tjock och fete grisen kan inte göra det här av sig självt. Vi måste hjälpa honom lite på traven. Vi kan se hur långt det kommer utan att använda hjälp här. Ja, du kan ställa det där så länge. Sådär... Tar vi dig? Ja, du... Ser han behöver redan hjälp. Han kan ingenting här. Ja, det är bra. Han verkar ju lite sådär. Sådär. Så. Hjälp till nu. Hjälp till. Så, nej, nej. Nej! Kommer jag inte upp där? Vänta, jag kan bara använda den här kanske. Kom igen. Upp och hopp. Upp och hopp. Dags att träna av fettet upp och sen. Så. Nu så. Nu är alla uppe. Kör det någonting. Men Skalman här kanske. Han är inte. Det är inte Skalman. Stör mig. Fan ser likadan ut. Nej men oj. Shit. Nej. Inte nu snälla. Inte nu. Jag orkar inte. Alltså seriöst. Jag orkar inte. Varför bugga nu? Kan inte ha buggat. Du måste skämta. Va? Varför händer detta mig idag? Åh nej. Vad kan jag göra för... Men nej. Vänta. De här kanske kan göra någonting. Okej, nu måste vi tänka efter här. De kommer inte kunna göra någonting. Varför händer detta? Varför måste detta hända nu? Just idag? Just här? Alltså grejen är att om jag startar då måste jag göra om så himla mycket. Jag orkar inte det. Jag kan göra så här men det hjälper väl ingenting. Alltså hörni, jag får typ... Jag har kommit tillbaks när jag har gjort allting det där. Ja, det gör jag. We'll be right back.
Så hörni, nu är jag tillbaka till där jag var. Och det tog så himla lång tid att göra om allting. Alltså, hur kunde det bugga just där, just då? Varför? Ja, nu är jag tillbaka i alla fall. Och men hur ska jag göra det här hoppet? Ja. Vi får väl improvisera. Typ så kanske, visst det säger jag. Så gör man visst. Ja. Jag lär väl inte slippa, eller jag lär väl inte behöva göra om något mer i alla fall. Så det är ju nice. Om man tänker så. Okej, snart färdig. Jag vill typ vara klar med banan, den var så jobbig. Ja. Där. Och då ska långe man, han ska vara någon annanstans då antar jag. Om det inte finns någon plats där fan. Så vi går väl hit. Så. Gliding. Nähä. Så gick det inte. Får inte åka i den där. Okej. Så någonting. Så. Äntligen. Vilken jäkla bana det var. Sam was worried at how silent Gray had become. He wasn't responding to Joe's questions or acknowledging them at all. Får nog undvika de här tror jag. Det är inte så bra att hoppa på dem nu när det är massa såna där grejer. Shit. Jag är nog säkert mellan såna här. Så någonting. Okej. Okay. Jag måste... shit. Trying to save his friends? Det kan man undra du. Det är ingen som vet. Oj. Du har så här inte skulle jag på den. Men du, han är ju skitkort ju. Testa med att använda honom som studsborg. Istället. Nej! Alltså vilken idiot. Där. Nu. Nej men. Shit. Jag stör mig på den här lilla. Du måste nog komma tillbaka tror jag. Men det här går ju inte. Han kan ju inte. Ja men va? Vad har hänt nu? Nej. Jag har inte buggat i alla fall men jag vet. Va? Vi får lösa det här ensamma du. Vi kan inte använda Longemans hjälp. Förklara det själva. På egen hand. Jag tror inte det kommer gå. Alltså om man... Nej. Vi får använda honom som en trappa, tror jag. Sam was worried at how silent Gray had become. Det är jag med. He wasn't responding to Joe's questions or acknowledging them at all. Nu får vi tänka här. Du ska vara där. Och du ska vara där. Så, nu ska vi se. Shit! Nej, jag kan ju bara hoppa på en rosa ju. Nej, nu måste jag om det där! Simla störande det här är. Jag hatar såna här banor. Man måste liksom först göra någonting. Sen liksom komma på hur man ska göra. Och sen göra om det. Och det tar jättelång tid. Men det är... Ja. Jag har lovat att köra klart det här spelet. Så det är klart jag ska göra det. Okej, nu ska vi se. Nu är det bara... Okej, nu är allting bra här. Nu är vi säkra. Nu kan jag bara göra så här. Så här. Derp. Okej, nu. Nu tar vi dig, ung man. Som inte alls är en man, du är en kvinna nu för du är rosa. Okej. Lite sådär kanske könsindelat, men skitsamma. Jag är glad ändå. Och din är med, hoppas jag. Klart ni är. Annars skulle ni inte krama mig så här mycket som ni gör. Tror jag. Jag vet inte. Okej. Det går bättre och bättre för varje gång jag gör det i alla fall. Det är bra. Okej, vart ska vi nu då? Kan någon bestämma det eller? Eller va? Det är bara glida här ju. Jag vet inte det. Ska vi kanske fråga dem kanske? Jag vet faktiskt inte. Får fråga den tror jag. Du kan åka in där ju. Men ni andra. Ni får hitta på något annat tror jag.
För den där är lite för smal för dig. Kanske inte för dig, kanske. Nej, inte för dig. Men för dig däremot. Jag måste snart nysa. Inte för... Okej, förlåt för det där. Ja, jag är ju lite sådär just nu, men det är sånt man får ta. What? Vad händer? Nu händer någonting. Någonting händer. Mitt spel. Vad händer med spelet? Hej. Jag vet inte om ni kan se vad som händer nu på skärmen, men för mig så är det helt svart. Så... Fast, nej. Det låter fortfarande. Vänta, jag måste kolla vad som har hänt här. Det... What? What? Ah, ja. Jag kommer göra så här att... jag kommer starta om spelet och göra om det här. Vänta. Så man kan göra det. Jag vet inte vad som hände där riktigt. Men av någon anledning så kunde jag inte fortsätta spela. Men jag var här i alla fall. 9-7. Det verkar vara några av de sista banorna. Så det är nice. Was worried about how silent Gray had become. För jag om där lite fort, men det går fatt nu när jag det är min slutsats, det går fatt nu när jag har tränat, så det är lugnt. Okej. Okay. Så. Du kan ju komma in där om du vill. Okej. Okay. Det här borde gå fort. Wow. Nej. Ja, ni får komma tillbaks. Okej, okay. Oh shit. Där. Och där, så. Okej. Okay. Det här blir nog sista avsnittet om jag inte tar fel, hoppas jag, om jag inte... Men kan man inte... Vadå, kan jag inte hoppa över den bara? Borde jag kunna. Nej, det går så inte. Ja, vi får komma dit med då. Oj, men sluta klumpa dig. Jag vill bara att du hoppar över hindret. Det är väl inte så svårt. Men, sluta fjanta dig. Sluta nu. Okej. Nej, Om det inte är en som klantar sig så är de andra. Men det är ju egentligen jag som klantar mig, så jag ska inte säga någonting. Okej, så. Nu. Nej! Nej. Så. Alltså, jag vill göra det här nu. Jag vill göra klart det här nu. Är ni med mig? I så fall får ni skriva saxschampo i bäst i kommentarerna. Gör det för mig. Nej, men... Jag blir så trött. Jag måste göra om allting hela tiden. Alltså, what the fuck? Så. Det var den. Sen är det bara att ta den här som jag har varit fejlad med. Jag vet inte om jag är nervös i fingrarna eller någonting. Eller någonting är det. Men jag kan bara inte styra min gubbe just nu. Eller gubbar. Det är faktiskt flera. Okej, nu testar vi det en gång till. Så. Nu är det lugnt. Okej. Nu är det bara att ta er här i sin och tur ordning. Sådär. Så här någonting. Så. Nu så. Nu tar vi bara dig sen. Oj. Det gick ju bra det där. Nej, sluta. Gör inte så. Jag blev rädd. Nej, vänta. Jag kan ju bara hoppa över här. Nej. What? Hoppa över. Så någonting. Nu så. Okej. Okay. Så. Nu, äntligen. Du, jag bryr mig inte och jag vet inte och jag upphallar inte. Så, håll tyst. Snälla. Men du, lägg av nu. Ja, nu är jag nära på de där taggarna där, men det är bra. Okej, där. Tar vi dig. Derp, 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 derp.
derp, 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 derp. Okej. Nu så, nu så. Nu är jag strax färdig. Nu är jag strax färdig, digerare. Det gjorde ingenting, min fel. Så någonting. Sådär. Och du måste vara nere just i så. Men det är bara sådär. Va? What the fuck? Hur ska jag göra det? Hur ska jag... Ah, jag får hoppa över. Ibland är jag faktiskt smart. Okej, okay, så. Nu. Åh, den här ser inte roligt. Åh, hjälp! Allting faller! What the fuck? What? Nu är inte grön längre. Okej. Okay. Oj, shit. Paul knew the path ahead wasn't safe. He told the team to wait. That he'd come get them when it was secure. Men kom igen, jag vill bli grön igen. Had to be stopped. Whatever the cost. Varför det? Ja, varför är han dålig nu? Jag fattar inte. Ja. Alltså, Team Gray är mycket mer liksom flexiblare än den här... Vad heter han? Han huvudpersonen. Gray. Eller han? Nej, inte Gray. Vad heter han? Typ Tom eller någonting. Tim eller jag vet inte fasen. Han har ätit mycket under den här tiden. För mig i alla fall. Okej. Så. Varför måste allting falla för? Jag blir nervös. Nu ska vi se. Ah, oh, shit. Nu kom det en liten grön stream där. Men... ja. Så då. Sådär. Jag vet inte hur lång den här delen håller på att bli nu. För jag liksom... Jag har totalt tappat fattning om tiden. Bara för att jag kraschat lite. Jag har fått spola lite och sådär. Så det är... Men det här är sista banorna ju i alla fall så. ...had been separated from its allies for some time. She'd not heard the order to retreat. She was shocked by the appearance of the four aberrations below. Ja, det. The old one seemed to be leading the liar to an outcropping. It was within her reach. She could remove them both. Det känns som att den här tjocka vill vara lite vila. They weren't going anywhere. Den blåa hade varit väldigt bra att ha till vattnet, kom jag på. Så jag tänkte så någonting. Jag kanske inte behövde vatten när den var så stor. Okej, nu ska vi se. Kom hit! Kom över vattnet med mig. Kom ride with me. Because I am your hero. Oh shit, det här känns lite ostadigt här, men det gör ingenting. Bara hoppa av här. Så. Jupp. Och dig med, du måste vara med också. Vi kan bara hoppa över här allting ju. Du är så himla... Du är jättehoppig. Och du kan också hoppa över allting. Du ser vad smart jag blev. Och det kan du med. Men, oh shit, jäklar! Nu är den igen där. Jag är rädd för den nu. Den är typ... Jag gillar inte den. Och du... Ähä. Men varför var jag tvungen att ta henne som den färgen? Ta en annan färg. Vi tar en roligare färg. Vi tar ta lila. Ja, det gör vi. Nu får färjan komma här. Färgexpress. XP. Så. Nej! Så glömde jag hoppa där. Det var ju lite dumt. Men då är det bara att göra en gång till så det är lugnt. Så. Nu är det bara att åka. Och! Ride, banshee! Du, är du ändå så tjock så att du inte kan hoppa längre? Men det... Du borde... Nähä. Nu. Men gud, vad dålig hon är på att hoppa. Det är som att stör sig. Ja. Så. Med lite träning så går allting, sa alltid min farmor. Men hur ska jag komma... Hur ska jag komma upp dit? Vänta, vi kan testa med dig kanske. Nähä. Just så här. Så här. Nu så. Nu så. Det gäller att tänka efter det. Nähä. Ja, men skämtar du eller?
Nu måste hon nå, annars blir jag... Är det ens en hon jag vet inte? Jag har inte tänkt på det riktigt. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Det är lite lag nu känner jag, men det... Så får man väl ta när det är ett så bra gjort spel. Okej. Okay. Nej, där. Tror jag tidigare en fall damage. Han har varit lite surt faktiskt. Okej, nu är det bara den där kvar. Can I make the jump? No, I can't. Jag kunde säkert ha gjort det, men jag valde att avstå. Jag är ledsen, mina barn. Men, what? Det finns ju bara två här. What? Vad är resten? Vad är resten? Vad är resten? What is the rest of the people? What am I supposed to be, for example? Ska jag ändå... Du kan inte... Nej. Du kan... Nej. Det är klart. Nej, det är klart de inte ska mena det. Måste vara någonting här under. Nej. What? Jaha. Jaha, ja. Nej, men what? Ska bakåt här kanske? Jag vet inte. Här vart det fler luckor ju. Och där var en till så... hit ska vi nu. Jag vet att vi ska nu. Men jag tror att de här två ska nog vara här. Så de kan vi lika gärna ställa in här. Nu måste jag avsluta min video. Men det vill jag inte. För jag är cool. Jag är cool, jag är cool, jag är coolast i baren. Coolast i staden. Coolast av alla jag ser, boo. Eller inte. Okej. Jag måste göra klart den här banan i alla fall. Det är liksom målet. Du, jag tror vi får hämta dig först lite. Nej! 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 Skalman, kom hit. Vi behöver dig. Vi behöver dina muskler. Då är det ingen som tar den. Han är kung i baren. Man är kung i baren kanske. Men jag vet inte. Jag lyssnar så mycket på Magnus Uggla faktiskt. Jag vet inte. Men öj! Skärp dig nu. Allt jag ber är att du hoppar in i det här hålet där. Är det så svårt? Är det så svårt så nu? Så. Hopp. Hopp. Yes. It's working. I'm a genius. Ha. Nu så. Gud vad det laggar. För att vara det här spelet med lite. Oh shit. Ja, jag får ta en till vända. Det är okej. Okay. Jag bryr mig faktiskt inte så mycket. Jag gillar att åka båt. Okej, nu ska vi se. Okej, ta självmord. Så. Hur ska det här gå till? Men hon kan ju bara glida under där ju. Ja, men det så säger vi. Okej. Nu krävs det innovativt samarbete här, okej? Okay? Det här är ingenting, det här är ingen lek längre. Nu måste vi skärpa oss. Okej, där. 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 Och där. Och sen sista hoppet här. Så, nu så. Och du måste upp dit. Kanske du kan ge honom lite skjuts där kanske. Eller inte. Du, min vän. Gå och bli en fisk. Nej men, palla. Nu blev den här delen lite väl lång. Men av någon anledning så, jag är skiträdd. För det står på mitt Aura City som jag spelar in det i. Där står det liksom samma tid hela tiden. Så jag vet inte om jag egentligen spelar in eller inte. Hoppas det, men jag vet inte. Det är så läskigt. Nu blev det lite mer studs i det kan man säga. Men nu kan jag ju inte dubbelhopp. Amen. Wow. Nej men. Hörrni, jag får återkomma faktiskt. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Som ni alltid gör, för ni är så snälla. Så syns vi i nästa del. Vilket jag förmodligen gör den här banan. Så, hej då.